Taylor Swift kom till Stockholm, lyfte Sveriges BNP och fick inflationen att rusa. Eller? Så vad handlar det här om? 3 Taylor Swift-konserter, fredag, lördag, söndag, så intensivt schema. Publikrekord! Dessutom, 80% av dem är tillresta, så utanför Stockholm kommer de ifrån eller utomlands. Och då behöver de flyg eller tåg för att ta sig dit, boende och mat. Om man bara tar boende, mat och lite andra kringgrejer, så inte flyget eller biljettpriserna, då är det ungefär 500 miljoner kronor in, främst i Stockholms ekonomi. Hur mycket bidrar det till BNP? Typ ingenting. 500 miljoner kronor in, Sveriges BNP är 6295 miljarder kronor. Så det här påverkar knappt. Så det är lite av en myt eller en extrem överdrift med BNP. Men om man kollar på till exempel hotellpriser, där påverkar det väldigt mycket. 300% upp den helgen. Och det innebär att inflationen som är på väg ner kan börja luta upp. Och räntan som också är på väg ner, kanske Riksbanken behöver ta ett annat beslut. Nej, så mycket påverkar inte inflationen, men det kan påverka. Däremot så har Riksbanken koll på hur mycket som är hotell som påverkar inflationen och hur mycket som är det andra. Och de kommer ha överseende för att just den här månaden kommer det vara lite extra inflation kring hotellbranschen. Men det finns även flyget. Innan vi går in på flyget, glöm inte att följa oss Nordnet Sverige. Jag vet att jättemånga av er uppskattar våra videor, ser våra videor, men inte följer oss. Och då riskerar ni att missa de här korta, bra utbildningsvideorna. Det vill du inte, så in och följ oss. Men nu till flyget. Så här, flyget påverkas jättemycket. Jättehög efterfrågan till Stockholm. Men samtidigt, SAS till exempel, de har satt in 20 extra flyg bara för den här konserten. Bara 7 stycken bara från Köpenhamn. Så jättehög efterfrågan, men också jättehögt utbud. Så att det inte blir bara superskenande priser på de få biljetterna som finns. Det här kallas Swiftonomics, alltså Taylor Swift påverkan på ekonomin. Och medan det inte riktigt är osant, så är det ofta överdrivet hur stor påverkan det har. Så nu har du koll nästa gång någon säger: